välkomna till Morningstar. Här står jag i Youngsters experimentstudio och vi har lite konstiga saker som vi inte har ställt undan på länge. Lite grön vätska. Här har vi en telefon. Och denna telefonen har stått här ibland dagen och ringt, men jag har inte hunnit dit. Så jag tänkte, nu ska jag stå här, superredo, och så kanske det ringer. För varje gång som jag har svarat så... Ja, nu ringer det! Okej, ska jag säga, hej, det är Hanna, eller Hanna på Youngsters. Ja, jag ska ta. Ja, det var Hanna på Youngsters-kontoret. Hej! Ska jag titta upp? Okej, jag tittar upp. Bakom mig, okej. Andra hållet, okej. Ja. Ska jag dra i den telefonen? Okej. Ja, och nu då? Ska jag vända mig om igen? Varför det? För... Ja, och du vill att jag ska prata? Ja, för man ska lära... Okej, ja, bra. Ja, men bra. Mm, hejdå. Kram, står det. K-R-A-M. Kram. Ordet kram. En kram, det är ju när man sträcker ut sina armar så här. Och så går man mot en person, eller kanske en katt, eller en hund, eller ett träd när man har kommit vilse. Och så kramar man om det. En kram, det ger man någon när man är glad, eller när man är trygg, eller när man är, kan vara ledsen, eller vad som helst. För vet ni, en kram, det kan man säga, det är som ett plåster. Ett plåster tar man ju till exempel för att man har fått ont någonstans eller så. Och en kram kan man få för att man är ledsen. Och så gör den liksom gott, den lagar ens ledsna, kan man säga. Eller så ger man en kram bara för att man vill göra någon glad. För man blir alltid glad av en kram. Mina kompisar tycker om när de får kramar av mig. Så en kram, det är bra. Och jag vet ju att Jesus, han vill ju att vi är bra och snälla mot varandra. Och då tror jag att det är jättebra att ge varandra en kram då. För det blir man alltid glad av. Det är kanske en utmaning att ge varandra. Och ge dem i familjen en kram, extra kram idag. Eller kanske någon i skolan en extra kram. Mm. Det kan bli en utmaning. För ordet kram, det är bra. Och en kram blir man alltid glad av. Bra, jag får väl ta upp denna igen då. Så får vi se om det ringer någon mer gång. Så konstig telefon där. Ja, men ha en bra dag. Och så se till att krama någon som du tycker om extra mycket. Hej då! Ska se om jag kan hitta några jag kan krama.